Ja, hej och välkomna till det här seminariet som heter Jämställd rekrytering till välfärden. Hörs jag? Toppen. Ni som är på plats här i Regionens hus i Göteborg, hjärtligt välkomna. Ni som sitter ute i landet digitalt, också hjärtligt välkomna. Ska vi ta och stänga dörren så att vi... Tack så jättemycket. Nu kommer det kanske en sista inväntare här. Ja, det här är ett samma arrangemang. Det är en oerhörd mängd loggor här som ni ser. Det är Västra Götalandsregionen som är med. Det är Jämställdhetsmyndigheten. De känner ni säkert till. Sen har vi en aktör som heter Revest. Som är en samverkansplattform som befinner sig på Göteborgs universitet. Som samverkar kring frågan om hållbar utveckling i Västra Sverige. Och sen så har vi ett ställe som heter Work and Employment Research Center, och det är ett center som heter forskningscenter, Center för arbete och sysselsättning, som också befinner sig på Göteborgs universitet och Chalmers. Och jag råkar då vara föreståndare för det här centret. Så jag kommer också vara moderator idag. Jag heter Maria Norbeck och är forskare och lärare på Handelshögskolan i Göteborg. Och tillsammans med mina kollegor Marie och nu tappar jag ditt namn. Sofia, herregud, vi känner ju varandra så väl. Ni får ursäkta mig. Tur att huvudet sitter på. I vilket fall som helst, idag så ska vi ha seminarium. Vi börjar nu och slutar senast klockan 12. Jag har till och med ett dagens program här. Vi kommer börja med att Sara, Malin och Evelina, ni ser deras efternamn här från Jämställdhetsmyndigheten, pratar om tre rapporter är det väl, som ni har släppt senast. Som handlar just om olika aspekter på det här med jämställda rekryteringar till välfärden och förutsättningen för att ha en hållbar välfärd helt enkelt. Och sen så kommer det en forskare som heter Rebecca Arman från Göteborgs universitet som kommer att prata om mentorsprogram inom sjukvården och hemtjänsten. Och efter varje sån här presentation så kommer jag ha tid för en kort fråga. Antingen från er i den fysiska publiken eller från er i den digitala publiken. Och ni som är med digitalt, ni ställer era frågor via Q&A-funktionen. Jag tror det är frågor och svar för er som har det på svenska. Och då har vi en person här på plats som kommer att ta upp dem. Så ni som sitter i den digitala publiken varken hörs eller syns. Utan ni ställer era frågor via Q&A-funktionen. Och sen så kommer Marie och ta upp era frågor och ställa dem här. Ni som är här i publiken, ni får naturligtvis räcka upp handen enligt vanligt manér. Så får ni en mick och så kan ni ställa frågor. Så gör det gärna efter varje presentation. Men framförallt till panelsamtalet som kommer i slutet på det här seminariet. Vi kommer ha en liten fikapaus för er som är här. Ni som är hemma får fika hur ni vill. Och sen så fortsätter vi med ett panelsamtal med de som har varit medverkande samt Matilda från Vårdförbundet av din Västra Götaland, hon är vice ordförande där. Och sen har vi Camilla Nilsson som är HR-strateg på VGR. Så ser dagens program ut. Jag ska också säga att det här seminariet spelas in så att ni är medvetna om det när ni ställer frågor och så att ni kan bli inspelade. Och länken kommer att skickas ut till alla som har anmält sig, så även ni som är här kommer att få den. Och ni får gärna sprida den till kollegor om ni vill, om ni tycker att det var viktigt och bra. Vi kommer också skicka ut dagens presentationer i PDF-format så att ni får dem efter dagens seminarium. Samt länka till JämIs rapporter så att ni kan läsa dem också. Men det var nog det jag skulle säga. Hjärtligt välkommen återigen och Jämställdhetsmyndigheten välkommen upp på scenen. Ja, men tack så mycket. Mitt namn är Evelina Johansson och med mig har mina kollegor Sara Andersson och Malin Allert. Vi kommer som sagt från Jämställdhetsmyndigheten. Det är en statlig myndighet som inrättas 2018 och placerad i Angered här i Göteborg. Och vi firade alltså tidigare år 5 år och har under den tiden släppt över 80 rapporter till regeringen. Bara vi då ska berätta om en av våra senaste rapporter här idag. Men som myndighet har vi ett brett uppdrag. Det handlar bland annat om att bistå regeringen i jämställdhetspolitiska frågor och bidra till ett effektivt genomförande av jämställdhetspolitiken. Men vi ger också stöd till statliga myndigheter och lärosäten i jämställdhetsintegrering. Vi som är här idag jobbar mest med att följa och analysera utvecklingen mot de jämställdhetspolitiska delmålen. Men vår
presentation idag då ska handla om vårt uppdrag förutsättningar för jämställd rekrytering till välfärden. Som bland annat mynnade ut i vår huvudrapport så ska fler välja jobb i välfärden. Och jag kommer först inleda med att berätta kort om uppdraget och hur vi tolkat det. Och om hur könssegregeringen inom välfärden ser ut. Sen kommer Malin att berätta vilka hinder som finns för att skapa en bredare rekryteringsbas till välfärden. Och Sara avslutar det med att presentera våra förslag för att motverka könsbundna studie- och yrkesval. Så Jämställdhetsmyndigheten har haft i uppdrag att göra en analys av den könssegregerade arbetsmarknaden inom välfärden. Och ta fram förslag för att motverka könsbundna studie- och yrkesval för att därigenom skapa en bredare rekryteringsbas till välfärden. Så ett ganska brett och komplext uppdrag, men det bestod kan man säga i två delar. Dels den här analysen då av könssegregeringen inom välfärden och dels att ta fram förslag för att motverka könsbundna studie- och yrkesval. I uppdraget så var det också väldigt tydligt att vi skulle inhämta kunskaper och erfarenheter från en rad aktörer, bland annat skolmyndigheter men också SKR och andra. Och vi skulle också beakta kunskap från Jämställdhetsmyndighetens tidigare rapport Val efter eget kön som presenterades på ett seminarium här förra våren som handlar just om könsbundna studieval. Bakgrunden till det här uppdraget kan vi säga är de stora utmaningar med kompetensförsörjning som välfärden står inför redan idag men som också kommer att bli ännu större under kommande år. SKR har beräknat att rekryteringsbehovet inom välfärden uppgår till ungefär 400 000 personer bara mellan 2021 och 2031. Det innebär att nästan en tredjedel av varje årskull 20-åringar skulle behöva välja välfärden för att rekryteringsbehovet ska täckas. Och de ökade behoven av personal är störst inom äldreomsorgen, men de är också stora inom andra delar av välfärden som skola, hälso- och sjukvård och övrig omsorg. Och för att stärka kompetensförsörjningen föreslog Välfärdskommissionen att fler män behöver välja att arbeta i välfärden. För det är ju så idag att i kommuner och regioner som står för en stor del av välfärden, då är endast en av fem anställda män. Och att en stor del av arbetskraften väljer bort välfärden påverkar rekryteringsmöjligheterna negativt. Så på så vis får könssegregeringen en negativ påverkan både på samhällsekonomin och på kompetensförsörjningen. För att rekryteringsunderlaget till olika branscher och yrken begränsas. Men könssegregeringen får också konsekvenser för jämställdheten. Att kvinnor och män jobbar i olika yrken innebär också att man i stor del utsträckning jobbar i olika yrken med olika lönelägen, olika arbetsvillkor och olika arbetsmiljö. Så det påverkar i slutändan kvinnors och mäns ekonomi och hälsa. Men det var ju som sagt ett ganska brett uppdrag och vi behövde göra vissa tolkningar och avgränsningar. Men den första utgångspunkten vi hade var att eftersom välfärden idag är kvinnodominerad och syftet att bredda rekryteringsbasen så syftar våra förslag till att fler män ska söka sig till kvinnodominerade yrken inom välfärden. Och det handlar alltså om att studie- och yrkesval i större utsträckning ska grunda sig på intresse och kompetens snarare än som idag begränsas av kön. Och en annan viktig utgångspunkt var att förslagen också ska bidra till ekonomisk jämställdhet. Och vi valde också att avgränsa välfärden till att fokusera på vård, skola och omsorg. Eftersom det är där de stora rekryteringsbehoven finns idag och det är också yrken och områden som är starkt könssegregerade och kvinnodominerade idag. Från rapporten som jag nämnde tidigare, Val efter eget kön, tog vi framförallt med oss att vi behöver ett ökat fokus på organisatoriska och strukturella faktorer snarare än individuella. Alla de här faktorerna på de här nivåerna samverkar för att driva könsbundna studie- och yrkesval. Men för män verkar organisatoriska och strukturella faktorer ha en större del av orsaken till att man inte väljer kvinnodominerade yrken. Organisatoriska faktorer handlar om organisering av utbildningar och arbetsplatser. Det kan till exempel vara hur utbildningar utformas och bedrivs, hur ledning och styrning fungerar på både utbildningar och arbetsplatser. Strukturella faktorer handlar om begränsande normer och strukturer, sexuella trakasserier men också om status, löner och karriärmöjligheter. Så det finns vissa studier som pekar på att
Kvinnor kan tendera att tvivla på sin kompetens eller förmåga att klara vissa mansdominerade yrken inom till exempel teknik eller naturvetenskap. Men för män verkar den här typen av kompetenstvivel inte vara lika vanligt. Utan att de inte väljer kvinnodominerade yrken beror då snarare på att yrkenas status, lönenivåer och så vidare. En annan utgångspunkt var att regional och lokal analys är viktig. Dels då eftersom en stor del av välfärden bedrivs på kommunal och regional nivå. Men också för att förutsättningarna ser olika ut i olika delar av landet. Och uppdraget mynnade ut i, som ni ser på bilden här, huvudrapporten Så ska fler välja jobb i välfärden. Men i arbetet tog jag också fram 3 underlagsrapporter. Som ni ser i bild här. Så. Och nu ska jag berätta lite kort om hur könssegregeringen inom välfärden ser ut idag. Och vill ni lära sig mer om det här så är det främst den underlagsrapporten som heter Analys av den könssegregerade arbetsmarknaden som ni ska läsa. Vi vet att den svenska arbetsmarknaden är starkt könssegregerad. På arbetsmarknaden i stort är det mellan 16-18% som jobbar i ett yrke med en jämn könsfördelning, där alltså 40-60% kvinnor eller män. Och istället jobbar de allra flesta i ett yrke som domineras av det egna könet. 67% av kvinnorna jobbar i kvinnodominerade yrken och 64% av männen jobbar i mansdominerade yrken. Och ni ser ett diagram här med ett urval av välfärdsyrken och det finns det fler siffror i rapporten på fler yrken. Men med få undantag så är välfärdsyrkena kvinnodominerade. Till exempel här har vi Sveriges vanligaste yrke, undersköterska inom hemtjänst, hemsjukvård och äldreboende. Där är 9 av 10 kvinnor. Vi har sett en del förskjutningar i ett längre perspektiv som har lett till en minskad könssegregering. Men förändringarna har varit små och man kan säga att vi har en ganska rigid yrkessegregation. Och det är också i det längre perspektivet främst kvinnor som har stått för förändringarna som i större utsträckning har valt att arbeta inom traditionellt mansdominerade yrken som kräver längre utbildning. För män har förändringen inte varit lika stor, men under senare år har man sett en viss förändring inom kvinnodominerade yrken som inte kräver högre utbildning. Inom välfärden kan det till exempel handla om vårdbiträde eller yrkeskategorin övrig vård- och omsorgspersonal. Idag är knappt 30% eller nästan 30% av vårdbiträdena män, vilket alltså är en ökning under senare år. Men det är främst utrikesfödda män som står för tillskottet inom välfärden. Och det är en högre andel också unga män som arbetar inom välfärden. Och det kan ju betyda att de här männen gör mindre traditionella val och att könssegregeringen då kommer minska på sikt. Men det kan också bero på att vissa av de här yrkena ses som instegsjobb på arbetsmarknaden och att när de här männen då gör mer långsiktiga val så kommer man välja bort välfärden. I vår analys ser vi också stora skillnader mellan kvinnodominerade välfärdsyrken och likvärdiga mansdominerade yrken. Det gäller till exempel löner, arbetsvillkor, arbetsmiljö, men också organisering och finansiering. Och det kommer Malin berätta mer om. Ja, tack. Så är jag. Ja, vilka hinder finns då för att skapa en bredare rekryteringsbas till välfärden? Eller med andra ord, vilka hinder finns från att fler män ska välja ett yrke inom välfärden? Och som Evelina sa innan så är studie- och yrkesval ett resultat av flera samverkande faktorer. Och det här ska ses som en kedja av händelser. Så det finns ju naturligtvis inte ett stort hinder eller en förklaring till mäns underrepresentation i välfärden. Men, ska jag byta bild? Men som Evelina också var inne på så tyder forskningen på det här området att förklaringarna tycks finnas på organisatorisk och strukturell nivå. Och vår analys den bekräftar det här. Mäns underrepresentation i välfärden förklaras till stor del av arbetsmarknadsfaktorerna som lägre löner, sämre villkor och karriärvägar och sämre förutsättningar för en bra arbetsmiljö. Det handlar också om könsstereotypa föreställningar om vem som kan arbeta inom ett välfärdsyrke. Så på de kommande bilderna här ska jag gå in lite mer i detalj på vilka hinder som vi ser
Och det kommer handla mycket om skillnader mellan mans- och kvinnodominerade yrken och om begränsande normer och strukturer. Och det första området jag ska prata lite om, det är arbetsmiljön. För det är ju så att andelen som rapporterar arbetsrelaterade besvär är högre i kvinnodominerade sektorer än vad den är i mansdominerade. Och flera utredningar pekar på att den huvudsakliga förklaringen för det här är att arbetslivet är segregerat. Kvinnor och män arbetar under olika arbetsvillkor och med olika arbetsuppgifter. Och välfärdsyrken, de är särskilt utsatta för arbetsrelaterad ohälsa. Och störst risk här löper yrkesgruppen undersköterskor. Det är också så att arbetsmiljöreglerna som träffar mansdominerade branscher, de är fler och mer detaljerade än vad de arbetsmiljöregler som träffar kvinnodominerade. Och det här leder till ett bättre arbetsmiljöskydd i mansdominerade branscher. Till exempel är varken föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö eller föreskrifter om belastningsergonomi och ensamarbete, som är jätteviktiga föreskrifter inom välfärden, men inte förenat med några sanktionsavgifter. Vi ser också skillnader i hur kvinno- och mansdominerade verksamheter styrs. Arbetsmiljöverket identifierar bland annat skillnader mellan hemtjänst, de är starkt kvinnodominerat, och teknisk förvaltning som är tydligt mansdominerat i hur detaljerad styrningen är. Och det här kopplas samman med hur de styrs genom olika finansierings- och ledningsmodeller. I hemtjänsten så arbetar man i hög utsträckning uppgiftsstyrt. Och det betyder att varje enskild uppgift som man ska utföra ofta är tidsbestämd. Att hjälpa en brukare med en dusch eller med en måltid förväntas ta ett visst antal minuter. Och är det så att det i verkligheten tar längre tid än vad som är tanken i schemat, då får personalen hitta sätt att försöka ta igen den tiden under dagen. Inom tekniska förvaltningen så arbetar man istället i högre utsträckning uppdragsstyrt. Det innebär att gatorna ska vara sopade vid ett visst datum eller att snön ska vara röjd inom en viss tid. Men tiden som varje enskild uppgift på tarden är sällan tidsbestämd. Och ur ett arbetsmiljöperspektiv så är det här vitt skilda förutsättningar om man tänker i termer av stress och press. Sen har vi arbetsvillkoren. Det mest centrala här är ju löner, arbetstid och anställningsformer. Och vad gäller löner då så har kvinnodominerade yrken generellt lägre löner när man jämför med likvärdiga mansdominerade yrken. Andra utredningar och rapporter visar att den yrkesmässiga segregeringen är den största anledningen till varför vi har löneskillnader mellan kvinnor och män. I de kvinnodominerade yrkena här i diagrammet så är medianlönen genomgående lägre än motsvarande mansdominerade yrket. Det finns inte ett exempel där medianlönen är högre i det kvinnodominerade yrket här. Och i de flesta fall så är också lönespridningen mindre i de kvinnodominerade yrkena, vilket innebär att den som stannar för många år i yrket får en svag löneutveckling. Kollar vi på arbetstider så ser vi skillnader även där. Det råder en så kallad deltidsnorm inom välfärden, vilket gör att kvinnor och män har svårt att erbjuda heltidstjänster. Och andelen som arbetar deltid inom välfärden är större än vad den är på övriga arbetsmarknaden. I vård och omsorg är ungefär 30% anställda på deltid. Men här ska vi ha med oss att det finns stora variationer mellan kommuner. Spannet ligger på mellan 2% och 46% som är anställda på deltid. Och gällande anställningsformer så är det vanligare med tidsbegränsade anställningsformer inom lågavlönade och kvinnodominerade sektorer och branscher. Inom den kommunala äldreomsorgen respektive förskolan så utförs 20% av den arbetade tiden av visstidsanställd personal. Det här skiljer också ut sig jämfört med övriga arbetsmarknaden. Och när det kommer till begränsande normer så handlar det i stort sett om könsmärkning av yrken och undervärdering av kompetens och kvalifikationer. Och inom forskningen så diskuteras olika yrken som könade, det vill säga att yrken kategoriseras efter vad kvinnor och män förväntas att arbeta med.
Och enligt den här förklaringsmodellen så är vissa arbetsuppgifter och yrken förknippade med handlingar och egenskaper som i sin tur ses som feminina eller maskulina. Och den här könsmärkningen har en stark påverkan på den yrkesmässiga segregeringen mellan kvinnor och män. Och välfärdsyrken är ju tydligt feminint kodade. Och det här påverkar både kvinnor och män som arbetar där. Det finns å ena sidan studier som visar på att män som arbetar inom välfärden kan uppleva fördelar och privilegier av att ha gjort ett normbrytande val. Å andra sidan så finns det också studier som visar att män riskerar att mötas av fördomar, bli utsatta för social exkludering, trakasserier, sexuella trakasserier utifrån att vara det underrepresenterade fallet. Det finns också en bild här av att män saknar de egenskaper som krävs för att arbeta inom till exempel omsorg. Och enligt den här föreställningen så har kvinnor medfödda egenskaper som lämpar sig bättre för att arbeta inom välfärden, inom vård, förskola, skola. Och det här blir ett hinder för att bredda rekryteringsbasen på kanske framförallt två sätt. För det första så ser inte alla män sig själva i ett välfärdsyrke överhuvudtaget. Och det andra är att de förvärvade kunskaperna och kompetenserna som krävs för att arbeta inom till exempel omsorg, de osynliggörs ofta. Man istället antar att man föds med egenskaper som lämpar sig bättre eller sämre för att jobba inom omsorg. Och Arbetsmiljöverket illustrerar hur ett sånt här osynliggörande av kompetenser kan se ut med det här citatet. En truckförare behöver utbildning innan han kan köra trucken, medan hemtjänstpersonal förväntas kunna flytta och stödja brukare helt utan bevis på ergonomiutbildning. Och sammantaget då så gör alla de här aspekterna att studie- och yrkesval idag inte främst sker eller tas efter intresse och skicklighet, utan de här valen begränsas efter våra föreställningar om vad som är ett passande jobb. Så då vänder jag mig till Sara. Hur ska vi lösa det här? Ja, den enkla uppgiften. Ja, men det är ju som både Evelina och Malin har beskrivit, ett komplext problem. Och det är ju heller inte så att det finns en åtgärd eller någon quick fix lösning på det här problemet, utan det krävs ju många olika saker, många olika åtgärder av många olika aktörer inom både arbetsmarknaden och utbildningsväsendet. Och där vi tänker att vår analys visar att arbetet med att motverka de könsbundna studie- och yrkesvalen måste ta sin utgångspunkt i arbetsvillkoren och arbetsmiljön. Sen måste vi motverka begränsande normer och göra en rad olika saker. Vi lämnar 16 förslag och 7 rekommendationer i vår rapport. Och de här förslagen och rekommendationerna ska ses liksom som pusselbitar som kan lösa det här problemet. Men det här är inte så att de här 16 förslagen och 7 rekommendationerna alena kommer avhjälpa problemet, utan man måste ju fortsätta jobba med det under en lång period. Det här med könsbundna studie- och yrkesval och den könssegregerade arbetsmarknaden har faktiskt varit i fokus under väldigt lång tid för jämställdhetspolitiken. Förslagen som vi lämnar, de riktades in sig mot statlig sektor och mer strukturell nivå, medan rekommendationerna mer är som riktar sig mot kommuner och regioner och liksom förslag på hur de kan jobba för att motverka de här valen då. Evelina, du sa ju inledningsvis redan att förslagen, de är utformade för att fler män ska välja olika välfärdsyrken och de ska bidra till ekonomisk jämställdhet. De riktar in sig på både liksom utbildning och arbetsmarknaden.
Och det är liksom det här med struktur och organisatoriska faktorer som vi försökt att skjuta in oss på i stor utsträckning. Men det är ju sådana åtgärder kan ju kompletteras med andra åtgärder på individnivå. Men att bara som man i störst utsträckning har jobbat hittills mest med åtgärder på individnivå och få kvinnor att söka sig till exempel de mansdominerade branscher och yrken. Det kan vara ett komplement, men det är inte där arbetet behöver ta sin utgångspunkt, tänker vi. Utan det är de strukturella organisatoriska faktorerna. Malin berättade ju om de här tre områdena. Och det första området då är som bättre arbetsmiljö. Att förbättra arbetsmiljön, det kommer ju också att inte bara locka fler män, utan det kommer ju också leda till att de kvinnor och män som redan jobbar i välfärden kan jobba mer och längre tid och bli sjukskrivna i mindre utsträckning. Så det kommer ju också då starkt bidra på positiva effekter för kompetensförsörjningen, såklart. Och då är det så att de organisatoriska föreskrifterna gällande eller de föreskrifterna gällande organisatorisk och social arbetsmiljö, de behöver förtydligas och de behöver kunna förenas med sanktionsmöjligheter, precis som Malin beskrev. Ett annat problem med arbetsmiljön, det är ju sexuella trakasserier. Och då ser vi ju i den som statistik och den forskning som finns att det är det underrepresenterade könet som är i störst utsträckning utsatta för sexuella trakasserier. Och inom välfärden så är ju då män det underrepresenterade könet. Men det är faktiskt så att det är fler som blir utsatta av trakasserier och sexuella trakasserier från tredje part. Brukare och patienter och så vidare, klienter, än från medarbetare och chef. Och skyddet mot trakasserier och sexuella trakasserier, det är ju betydligt mer begränsat mot tredje part. Så därför föreslår vi att det här skyddet måste stärkas. Bättre arbetsvillkor för välfärden. Här har vi absolut flest förslag. Och här handlar det ju om att Kommissionen för jämställda livsinkomster som kom med sin slutredovisning förra året. De konstaterade att lagarna som vi har i Sverige för att skapa jämställda arbetsplatser, de finns på plats. Arbetsmiljölagen och diskrimineringslagen är väldigt viktiga. Problemet är inte utformningen av lagarna, utan problemen är efterlevnaden av lagarna. Och för att stärka efterlevnaden så är det inte bara arbetsmiljöföreskrifterna som behöver förtydligas, utan det är även föreskrifterna som tillhör diskrimineringslagen. Och här ser vi också att tillsynen av aktiva åtgärder behöver förstärkas. Och vi kommer också med en rad andra rekommendationer, att man ska utreda till exempel procedurregler och införandet av likabehandlingsombud. För det som diskrimineringsombudsmannen konstaterar, det är att arbetsgivare tycker att det är ofta att det är lättare att följa arbetsmiljölagen än diskrimineringslagen. Och det är för att diskrimineringslagen är ju en ramlag och som ger större utrymme för variationer på arbetsplatsen. Men samarbetet mellan arbetstagare och arbetsgivarparterna på arbetsplatserna måste förstärkas. Och det kan man göra genom procedurregler så som finns för på arbetsmiljöområdet. Vi ser också det här med finansieringen av välfärden. Det är ju en jättestor utmaning för många kommuner och regioner, och särskilt kommuner som ligger lite längre bort från storstadsregionerna. Där är ju skattebasen minskar
Det har ju med då den åldrande befolkningen. Så skattebasen minskar samtidigt som behovet av service ökar med den åldrande befolkningen. Och det rimmar inte så jättebra. Och därför så behövs det för att lösa detta, det behövs ju långsiktigt, behöver man ju titta på liksom, det här. Men för att lösa det här och nu så behövs det statliga medel i väldigt många kommuner. Och då tror vi på att man kan underlätta för kommuner att ta del av särskilda satsningar genom riktade statsbidrag. Och där ett exempel är som vi för en förlängning av äldreomsorgslyftet som är pågående sådant statsbidrag. Vi tror också på att man genomför en ny satsning på ökad bemanning. Och när det gäller att motverka normer och strukturer så finns det också en hel del saker att göra. Bland annat så föreslår vi stärkt studie- och yrkesvägledning inom skolan. Hela skolväsendet tänker vi, men också inom arbetsmarknadspolitiken där man ju också vägleder väldigt många till både studier och arbete. Organiseringen av utbildning är också en viktig del, som ni var inne på här tidigare. Att man organiserar utbildningar så att det främjar en jämn könsfördelning. För det här med social tillhörighet är ju en sån sak som är en viktig faktor för att stanna kvar på en utbildning eller inom ett yrke. Jag sa ju att vi föreslår ju främst åtgärder på organisatorisk och strukturell nivå, men vi ser också att det vore bra att genomföra projekt för att öka andelen män inom vård och omsorg. Det kan kommunerna göra genom feriejobb och på olika sådana sätt. Vi tror också att högskolor och universitet behöver jobba med att attrahera fler män att söka utbildningar på den nivån som leder till ett välfärdsjobb och öka genomströmningen. För vi ser ju också ett väldigt stort avhopp, alltså läckor under studieperioden, under studierna och också i övergången till yrken. Så det här finns ju som sagt många olika nivåer som det här behöver jobbas med av olika aktörer. Kombinationstjänster är en annan sak som Evelina sa ju, att vi har ju tre underlagsrapporter varav vi har skrivit den ena själv. Men vi har en forskare som heter Lena Grip som har det här regionala perspektivet. Och hon föreslår bland annat kombinationstjänster då, mellan till exempel hemtjänst och räddningstjänst. Och det har gjorts liksom, försök och satsningar på det. Och det har varit visat sig framgångsrikt. Det är inte helt okomplicerat, skriver hon, men det är ändå sätt att jobba för att liksom locka fler män och liksom det här med skapa bryggor och sätt med den här social tillhörighet till exempel vid ni vet, fika bordet kanske, om de hinner fika. Så avslutningsvis blir det en upprepning. Könsbundna studie- och yrkesval inom välfärden, det motverkas genom att höja status och löner och förbättra arbetsvillkoren och arbetsmiljön. Och där måste det här arbetet ta sin utgångspunkt, tänker vi. Hoppas inte vi har dragit över för mycket så att vi hinner med en fråga. Bra, tack så jättemycket. Ja, vi har tid för en fråga nu. Vi har ge dem en applåd. Som sagt, vi har nog tid för en fråga nu. Är det någon i publiken som känner att nu har vi någon digitalt? Jag har en fråga som jag skulle vilja ställa. Ni hade ju många goda förslag här. Men jag såg inte så många förslag gällande det här med lön. För det är ju trots allt en väldigt stor fråga. Jag antar att ni har olika anledningar till att inte kunna komma med förslag angående lön. Men lönen,
om du vill ta den frågan. Ja, men det här med aktiva åtgärder, där är ju det, är ju, det området är ju en, liksom ett område där arbetsgivare ska jobba med att göra, liksom titta på lönekartläggning. Det är ju samma arbetsgivare, men det som är viktigt i diskrimineringslagen, det är ju, och för arbetsgivarna är kanske något sämre, eller vad jag ska säga, det är ju det här jämföra likvärdiga yrken. En annan jätteviktig del i diskrimineringslagen, det är ju att verka för, alltså, en liksom jämställd rekrytering, så att man rekryterar både kvinnor och män och liksom till alla olika positioner. Och det är ju ändå det här med aktiva åtgärder som där arbetet i alla fall måste ta sin utgångspunkt. Sen är det ju, finns det ju mycket annat såklart som måste till för att alltså finansiera det här med, jag var ju lite inne på det här med skattesystemet och finansieringsbasen för många kommuner och regioner. Det är ju liksom en stor problematik för att kunna öka lönerna, eftersom det är väldigt många arbetstagare vi pratar om på svensk arbetsmarknad. Ja, vi får nog återkomma till det också i panelen. Men då tackar jag er så länge, så får vi prata lite mer med en av er sen senare. Och vi går vidare i programmet. Och då går vi till Rebecca Arman. Rebecca är forskare på Göteborgs universitet och hon ska prata om ett forskningsprojekt. Vi kallar det introduktionen av nya yrket inom sjukvården och hemtjänsten. Och som sagt, om ni har någon fråga så kommer ni få chans att ställa den efter att Rebecca har pratat. Och det gäller då även de som är med digitalt som kan ställa sina frågor i chatten. Mm. Och som sagt så kommer ni få del av de här presentationerna, bilderna och länken till det inspelade seminariet efter seminariet slut. Ja, men det är så roligt att vara här. Vi ska snart, bilderna kommer dyka ner i en sån här liten åtgärd då som gäller framförallt arbetsmiljön. Organisatorisk tror jag ni skulle kalla det åtgärd. Så det handlar inte så mycket om hur man kan rekrytera in personer, utan vi tänker på hur kan vi behålla dem när de väl har kommit, både kvinnor och män, så att det inte blir den där jättestora läckan. Och vi tänker att vi kan täppa igen läckorna på utbildningen. Hur ska vi täcka igen läckorna precis när man är ny och övergår från utbildning? Eller kommer in i ett yrke utan utbildning, för det kommer det också handla om i det här. Så vi håller på med ett forskningsprojekt som heter Ett hållbart arbetsliv inom välfärden, mentorprogram för nya och äldre medarbetare. Och det här är mina medarbetare som ni ser här. Det är inte bara jag som är med i projektet, utan vi är flera stycken. Några professorer och min kollega Nanna Gillberg också. Och vi har tidigare studerat en hel del det här med äldre medarbetare, så var så vi kom in på det här. Vi har inte egentligen ett uttalat jämställdhetsperspektiv i studien, så det är jätteintressant att vara med idag. För att det ligger ju såklart i bakgrunden så fort man pratar om välfärden och de här yrkena. Så det är ett treårigt projekt och vi är mitt i projektet, så det ni får reda på idag är liksom tidiga resultat och en del av resultaten, så lite halvfärdiga resultat. Men det är roligt att få dela med dem och själv få perspektiv innan studien är klar. Så syftet med den här studien är att öka kunskapen om konkreta arbetssätt för att förbättra arbetsmiljön. Så vi har valt liksom en specifik metod som pågår. Så det är inte förslag nu, utan det här är verkstad, om vi säger så. För att försöka minska flykten bland både yngre och äldre. Det är ju tack också med de som går i pension tidigt eller som bestämmer att lämna, för att lämna yrken senare också. Så att försöka få folk att stanna. Kanske jobba längre än den vanliga pensionsåldern eller inte gå i pension tidigt är ju också viktigt. Och då har vi valt tre bristyrken. Och det vi har valt är undersköterskor i äldreomsorgen, specialistsjuksköterskor i vården och lärare. Och det är de två första jag kommer prata om idag. Och så den här specifika metoden då, mentorprogram kallar vi det. Men ni kommer se sen att det är inte ett begrepp som används i alla yrken ens. Så det är intressant bara det. Jag kommer börja nu med sjuksköterskorna. Och eftersom vi är lite halvt färdiga med den här studien, så är de just nu inbakade i en annan studie där vi också hade med läkare, arbets- och fysioterapeuter. Vi har inte hunnit skilja ut specialistsjuksköterskorna ännu. Så här finns ju lite extra män representerade i den här delstudien än så länge, för att
det är fortfarande rätt så många män som väljer att bli läkare, eller hur? Kanske också, jag vet inte hur det är med fysioterapeuter och så. Jag kan inte, ja, någon nickar här så ni håller med. Och då fanns det ett speciellt projekt som jag tror ändå har blivit permanentat, om jag har förstått det hela rätt, på VGR, Västergötlandsregionen, där man beslutade att införa ett mentorprogram just för att det var ett HR-projekt, så det handlade om liksom personalrekrytering och att behålla personal och att vara en attraktiv arbetsgivare. Och man tänkte att om vi har mentorprogram så kan vi dels behålla kunskap från de äldre. Vi använder de äldre specifikt som mentorer och deras kompetens och få dem att dela med det tydligt liksom till yngre, nya kollegor. Och då kan man behålla värdefull kunskap i, så det är en sån här knowledge management kallas det, och behålla kunskapsöverföringen ville man försöka stärka. Och så skulle det också vara ett sätt förstås för dem yngre att få en strukturerad vägledning, få hjälp. Det finns ett problem ofta med våra utbildningar att de är ganska teoretiska och de är mycket forskningsförberedande. Det vet jag själv som jobbar som lärare på universitetet. Vi tänker att vi ska också ha sådana som ska bli sådana som oss, professorer, och jobba som lärare. Men därför så kommer ju en del ut och tycker att de har inte tillräckligt mycket praktisk kunskap. Och så kommer man ut i den här organisationen som är ganska pressad också med mycket stress och så. Så att få strukturerad vägledning av en äldre kollega som har lärt sig att hantera stressen kanske och kan ge värdefulla tips i praktiken medan man jobbar skulle då vara ett sätt att förbättra arbetsmiljön helt enkelt. Och så tänker man också att det i sin tur förstås har effekter för patienterna, för vården. Det är ju alltid det som måste motivera allting såklart ytterst. Det är därför man överhuvudtaget har välfärd. Och det man bestämde sig i det här projektet, det var att faktiskt tillföra pengar. Så 20 000 kronor per månad till varje enhet som valde att ha mentorer. Och varje mentorprogram skulle hålla på ett år. Så det blev ändå en hyfsad kostnad om ni tänker på ett år för de här mentorerna. Och då fick de avsatt lite tid, mentorerna. Och så fick de ungefär 15-16 personer som de var mentorer för. Så varje mentor tog sig an 15-16 olika. Och det var enhetscheferna på varje enhet som utsåg, som fick välja ut medarbetare. De skulle vara 55 plus. Så det var, ansågs vara senior i det här fallet. Och frågade dem, är du intresserad av det här? Och så fick man motta och vara mentor eller inte om man var intresserad. Och så fick man lite samtal, lite stöd, någon kortare utbildning i början av det här för att sätta igång det. Och så pågick det under ett år. Och som väntat kanske så var de flesta väldigt positiva till det här. När det kommer satsningar och man får tid avsatt till att lära sig någonting så är det, och få stöd liksom, så är det såklart väldigt bra. Det funkar inte för alla. Ibland så särskilt fysioterapeuter och arbetsterapeuter som hoppar runt väldigt mycket på många avdelningar och sådär. De hade svårt att få mycket tid med sin mentor och verkligen gå bredvid sin mentor och jobba tillsammans med sin mentor och så. Utan det blev, och så kom pandemin också så det blev en del sådana här distansmöten och så. Men de som verkligen kunde jobba nära sin mentor, jobba ihop med den och så, de uppskattade det allra mest. Och de positiva effekterna, det är just att få tid att utveckla sin förmåga och samarbeta med kollegor som kan förklara det här som finns i organisationen och vem man ska vända sig till och hur det funkar. Det som inte går att liksom lära sig i en bok kanske. Och också hantverket förstås i stressade situationer med patienter och så. Hur kan man fatta snabba bra beslut och så. Och de uppfattade också sin karriär som mer framgångsrik. De hade blivit satsade på att få ha en mentor, de här adepterna. Så de uppfattade det som, och det var några som till och med valde enheter för att de visste att det var ett mentorprogram där. Så det bidrog till att det blev en mer attraktiv arbetsgivare. Men det visade sig också i intervjuer i den här studien att det var många som redan under det här året funderade på att sluta. Så det är ju väldigt vanligt tyvärr att man kommer ut som ny och blir chockad och funderat på, ska jag verkligen fortsätta med det här? Det är något annat jag kan göra. Och de pratade lite vagt med sina mentorer om det. Det är en svår sak att prata om och liksom gå ut med på en arbetsplats så att man funderar på om man verkligen vill vara där. Men de upplevde att de hade den här tryggheten som de fick ändå bidrog till att de valde bort att sluta. Så det verkade ha en sån effekt. Och för mentorerna så ökade det också arbetstillfredsställelsen och bidrog till att de kände större engagemang.
det var, de kände sig uppskattade av att bli tillfrågade och få bidra i organisationen och få bidra till de yngre. Och de kände sig mer nöjda med sitt arbete och uppskattade. Vi har också gjort enkäter, det här bygger mycket på intervjuer, det som jag berättar nu. Men vi har tittat på arbetsmiljöenkäter som har skickats ut och där det visar sig att sådana som är mentorer, de känner att de får lite mer meningsfullhet i sitt arbete och också lite mer kontroll i sitt arbete, för man får lite tid avsatt. Det bidrar inte alltid till att man vill jobba längre. Det är ganska svårt att påverka det där valet att få personer att inte gå i pension tydligen, när man sett i många studier. Men det är ändå så att det blir en bättre arbetsmiljö för dem, att de trivs bättre. Och säger de också i intervjuer att de får en ökad förståelse för hur deras yngre kollegor resonerar och att det gör att man kan jobba smidigare tillsammans. Och det kan liksom bidra till ett arbetslag också, att det blir en sorts lärande kultur, kallar vi det ibland också. Att man, det är fler som vågar ställa frågor och man vet att man ska ta hand om de yngre och coacha och att man kan lära varandra också. Jaha, ni kommer nyutbildade, vad kan jag lära mig av det som äldre då? Nu byter jag till hemtjänsten. Och det här blir, tanken blir ju lite att det är en kontrastverkan. För när vi har letat då efter ställen där vi kan få göra studie om mentorprogram i äldreomsorgen och särskilt för undersköterskor. Och då har vi haft jättesvårt att hitta det, för att man känner inte igen ordet mentor, utan det är liksom bara introduktion och möjligen handledning som man kan få. Så man har det liksom, vi då säger när vi har inte mentorprogram och så säger jag okej, okay, men det är helt okej, okay, det är bara hur tar ni hand om nya introduktionen av dem? Och det finns satsningar här i Göteborgs stad där man försöker se till att de som kommer som sommarvikarier får en bättre introduktion. Så förra året var det en stor satsning. Och den stora satsningen, det känns lite taskigt liksom att jämföra med vården. Men när det gäller hemtjänsten så är den stora satsningen att man får en utbildningsdag tillsammans gemensamt i grupp innan man går ut i hemtjänsten. Man får också ett välkomstbrev och man får en folder. Och man försökte utse specifika introduktionsvärden på enheterna som skulle ta emot sommarvikarierna, som skulle hjälpa dem med den praktiska introduktionen på den arbetsplatsen. Och man får mellan 2 och 4 dagars brevutgång. Det är standard jämt i hemtjänsten. Man får gå bredvid en annan och titta på när den jobbar. Den har ingen nedsatt tid för att göra det, för att förklara någonting för dig. Och jag tror jag har här introduktionspersonen. Nu bygger det här på några intervjuer som jag satt igång. Jag tror att jag gjort 7 intervjuer. Jag har pratat med några som gör sådana här introduktioner och chefer i hemtjänsten och så, som berättar i olika enheter och från HR också. Att det, som det verkar vara, så är det ofta så att man kommer till jobbet och så säger den som är planerare för dagen eller chefen att nu har du någon som går bredvid dig idag. Jaha, varsågod. Och så frågar jag, är det liksom något som är roligt att ha någon som går bredvid? Ja, de flesta tycker det, men vissa kan ju också tycka att det är lite jobbigt. Man kan ju få lite extra hjälp och lyfta och så, vilket är bra, men det tar ju också förstås energi att förklara för någon och sådär, och berätta hela tiden. Och så ska man hinna med det mellan att man springer mellan de olika brukarna då. Och så finns det en checklista som staden har tagit fram, men den verkar inte användas så mycket i praktiken vad jag har sett i mina intervjuer, utan på vissa ställen. Men det handlar väldigt mycket om att lära sig av att jobba själv och lära sig av att kommunicera med brukarna. Och det var någon som sa att men det är ett sånt jobb, så att det är det bästa sättet. Du måste bara lära känna dem, bygga en relation. Och så får du lära dig under tiden. Det går liksom inte att ha en teoretisk utbildning om det. Så det kan man ju acceptera och tycka att det är så i det yrket. När man hade gjort den här satsningen förra sommaren och som man kommer göra, håller på med nu också inför nya sommaren som kommer snart. Så det här är en svår bild och det är taget från deras interna material på Göteborgs stad. Men det jag ville visa var här att man fick inte någon särskild person utsedd särskilt ofta som man kunde gå bredvid och som man kunde vända sig till och ställa frågor till. Utan det blir mycket liksom hela gruppen som får ta hand om den nya, och man får hitta själv spontant någon person som man känner att man kan fråga. Och de som sitter inne på kontoret och planerar verkar vara de som får svara på mycket frågor också i hemtjänsten. Så jag fick en särskild person, en mentor jag kunde vända mig till vid frågor. Det stämmer inte.
Men däremot så kanske man kunde få en rundtur och man kände att det ändå var okej att ställa frågor. Och arbetskamraterna var trevliga och välkomnade mig. Så jag visste vem min chef var. Jag fick arbetskläder och utrustning. Så det är på den nivån i hemtjänsten då. Så, jag är klar ganska tidigt, men för att sammanfatta så tänker jag att den här lilla studien ändå också pekar på det som ni redan har berättat. Det är ju väldigt olika yrken och även inom välfärden så är det olika förutsättningar såklart. Och mentorskap kan vara en liten pusselbit som troligtvis kan bidra till att det ändå blir attraktivare och lättare och kanske mindre tapp med personer som precis har kommit in i yrket. Och kanske också för de äldre att de stannar lite längre och känner sig mer uppskattade. Men det är troligen inte någon jättestor lösning, en stor pusselbit för att locka personer. Att man vet att där får jag ett långt mentorprogram, ett trainee-program eller så. Det vet jag inte om det verkligen skulle finnas ordentliga sådana. Så kanske, vi vet ju att vi som utbildar ekonomer, det lockar ju dem att det finns bra trainee-program och så. Men än så länge så är det bara en liten del i att ta hand om de som kommer nya. Så tack för det. Tack så jättemycket. Är det någon som vill ställa en fråga till dig? Varsågod, du kommer få din mikrofon så att även folk digitalt kan höra dig. Det vill vi ju. Jag tänkte på specialistsjuksköterskorna, så lät det då som att man är mentor i vardagen. Adepterna, fast de då på samma enhet eller var det med att man liksom kunde gå till varandra? Nej, de fanns på samma enhet, precis. Men om man, ja precis, så för specialistsjuksköterskorna så var det på samma enhet. Precis, så där funkade det oftast på att man kunde jobba vid sidan av varandra och hjälpas åt och så. I bästa fall om man kan pricka samma skift och sådär såklart. Men eftersom det var under ett helt år så har man ganska lång tid att utveckla den relationen. Så där funkade det. Har vi någon digital? Är det någon mer som har möjlighet? Jag ställer en fråga. Det här är en sån där klassisk fråga som man brukar ställa till forskare. Men var det någonting som förvånade dig? Jag tror att ni inte klarar med någonting. Men man har kanske lite så här förutfattade meningar eller hypoteser och så som man tror att folk kommer att hitta. Var det så att ni inte hittar någonting som ni trodde att ni skulle hitta eller något som förvånade? Vi har försökt att liksom, mentorprogram beskrivs alltid som någonting fantastiskt. Och sen så har vi tänkt att ja, fast det är också en del av en socialisering in i organisationen. Så vi är ganska nyfikna på vad är det man lär sig av sin mentor. Är det enbart positiva saker så att säga? Eller kan det vara ett sätt att också upprätthålla en del normer till exempel om så, synen på arbetet? Och där har vi inte riktigt hunnit gräva ännu så jag är fortfarande väldigt nyfiken på det. Men när det gäller hemtjänsten så är det ju inte så att det finns någon enstaka person man lär sig utan det verkar väldigt mycket var gruppen då, så det beror nog mycket på hur gruppen är där. Så det förvånade mig kanske lite att det inte bildas sådana här tajta allianser där, att man har någon specifik person som man kan vända sig till. Det verkar ganska ensamt. Och den har inte liksom har väldigt bra relation med sina brukare, det är där man liksom hämtar mer av sin inspiration kanske. Och de här grupperna inom hemtjänsten, alltså personalgrupperna, var de konstanta eller var det också mycket? Nej, det är jättemycket utbyte där. Men det verkar ju påverkas mycket av vilken chef man har. Jag hittade någon grupp som var liksom den mest populära och chefen sa att hon hade jobbat i 8 år med att försöka få en bra gruppsammanhållning där med små steg. Liksom att få folk att trivas där. Så, det kan nog göra stor skillnad som sagt med det organisatoriska som det verkar. Ja, jag ska kolla om det är någon sista fråga. Om det inte är det så tänker jag att vi tar paus och dricker kaffe. Eller vad ni nu vill göra på pausen. Men vi återträffas klockan 11.20. För då blir det panelsamtal. Och det blir superintressant. Så 11.20 tillbaka här. Och även då för er som är mer digitalt. Det är ju det här kring arbetsmiljöfrågorna. Det stämmer så väl överens med vad våra skyddsombud
upplever ute i verksamheterna när vi försöker att driva frågor kring den organisatoriska arbetsmiljön. Att det är väldigt svårt att bli tillräckligt specifik så att Arbetsmiljöverket ska kunna liksom plocka upp någonting. Så det tyckte jag var väldigt intressant. Och sen så tänker jag att det ska bli roligt och förhoppningsvis kunna skapa något mer det här med mentorsprogrammen också och se hur det kan bidra. För jag tror att det är en jätteviktig aspekt att kunna skapa dels bara möjligheterna men kanske också strukturer för mer av ett lärande. Både för de som är yngre, att det finns en naturlig plats att få ställa sina frågor. Men att personer som är äldre i yrket också verkligen får ett tydligt mandat att dela med sig av erfarenhet och kompetens. Tack så mycket. Camilla, du får ju representera en stor arbetsgivare här. Vad är dina reflektioner till det du har hört idag? Ja, jag jobbar ju framförallt med arbetsmiljö och diskrimineringsfrågor. Så utifrån de perspektiven så välkomnar de som frågor som lyfts upp i rapporten. Jag tänker precis som Matilda att det här med att på ett tydligare sätt, mer hjälpsamt sätt, hjälpa cheferna i att kunna jobba med den organisatoriska och sociala arbetsmiljön. Att ha verktyg för det i vardagen. Det är ju en av pusselbitarna för att jobba med att arbetsmiljön ska vara fungerande för alla. Alltså det är klart att vi behöver en breddad rekrytering till välfärden där män. Men också liksom andra grupper som inte befinner sig liksom i så stor utsträckning i en del av kompetensförsörjningen hos oss idag. Så det känns som det är, ja, det är viktiga och övergripande frågor som behöver till. Och sen kan ju vi också göra vårt så att säga på arbetsplatsen och försöka bryta ner det till att skapa liksom, trygga och välfungerande arbetsplatser. Ja, jag har några frågor, men jag tänker att jag vänder mig till publiken. För nu finns det möjlighet för er att ställa frågor till panelen. Jag vet att vi har en digital fråga, så vi kan väl börja med den. Marie kommer att läsa upp den. Ja, jag har fått två frågor faktiskt. Den ena är kort. Hur definierar ni mentorskap? Jag tar den andra direkt, så kan ni ta dem med. Och då undrar den här personen om ni skulle kunna berätta mer om att arbetsgivaren tycker att det är lättare att följa arbetsmiljölagen än diskrimineringslagen. Personen har samma uppfattning men undrar om ni kan utveckla vad det beror på om ni har kommit fram något om detta i era rapporter. Om vi börjar med frågan till dig då, Rebecka, det här med mentorsprogram. Hur liksom, vad är definitionen där? I våran studie så har vi definierat det ganska brett. Att det handlar om att det finns en utsedd person och som kan hjälpa till att introducera någon som är ny. Jag tror att det finns striktare definitioner. Nu kommer inte jag ihåg dem utan till, men vi vill hålla det väldigt brett. Eftersom det handlar om att minska flykten från bristyrken, vad finns det för aktiva stöd där man liksom får ett personligt stöd när man är ny helt enkelt? Så det är därför vi tyckte att även sådana introduktionsprogram i hemtjänsten kunde motsvara det som man kanske liksom officiellt kallar mentorprogram. Men jag vet att det finns en del litteratur om liksom, som mentor måste ha utbildning och kunna bete dig på ett visst sätt och liksom veta hur man överför kunskapen också. För det är inte helt automatiskt att man bara stoppar en äldre och en yngre ihop och så magiskt flyger kunskapen genom luften. Utan det är ju en process. Men om jag får passa på att lägga till så tycker jag den delen av studien som jag inte pratade om idag, det är ju lärarna i skolan. Och där vet jag att det finns, som jag förstår det, inskrivet i skollagen att lärare har rätt till en mentor första året när man är ny och på sitt första jobb. Är det någon som, det vore ju något fantastiskt för vårdförbundet att driva och de som kommunal också från hemtjänsthållet eller äldreomsorgen för undersköterskor. Att man har gått den här utbildningen och man satsat. Varför inte fortsätta att satsa då och se till att det är föreskrivet. Om det, är så. Det kanske har med lagstiftningsfrågan att göra. Hur kan man liksom lagstifta om sådana här frågor?
Ja, för den andra frågan var just det här med det verkar som att, för jag vet att ni från JämO pratade om det också, att det verkar som att arbetsmiljölagstiftningen ger bättre verktyg på något sätt än diskrimineringslagstiftningen. Skulle du vilja utveckla hur ni resonerade där, om vi börjar med dig, Sara? Ja, men delvis är ju det komplicerade svaret då på den frågan. Där så traditionellt så springer ju arbetsmiljölagen och utvecklandet av den ur liksom från industrin. Malin berättade om det bland annat. Liksom, och där är reglerna mycket, och föreskrifterna mycket tydligare. Där finns det gränsvärden och så vidare. Och där liksom bland annat Arbetsmiljöverket pekar på att det behövs sån praktiknära forskning. Man behöver fortsätta då så att man kan förtydliga föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö till exempel. Men också att det finns redan tydliga föreskrifter om ergonomi och ensamarbete. Men där finns inte några sanktionsmöjligheter. Så att det är delvis tydligare. Men hela liksom strukturen då, om vi ska komma in på den här frågan jämfört med diskrimineringslagen, då är det ju så att strukturen i arbetsmiljöarbetet, där finns det ju procedurregler hur man på arbetsplatsnivå ska samverka i de här frågorna med skyddskommitté och skyddsombud. Men för när det gäller diskrimineringslagen, då är det så ska arbetsgivare och arbetstagare komma överens på arbetsplatsnivå om hur man ska samverka. Och det är det vi menar då med att man ska ta fram procedurregler för arbetet med diskrimineringslagen. Så att samverkansformen blir tydligare. Det är som en grundförutsättning. Och det underlättar. Men sen behöver också... Så visar ju då väldigt mycket forskning och när man har frågat som arbetsgivare av olika slag. Att det är väldigt svårt att veta eftersom diskrimineringslagen är skriven som en liksom ramlag. Som ska ge utrymme för liksom, att jobba på olika sätt beroende på vad det är för typ av arbetsgivare. Det lämnar ju också väldigt mycket utrymme då för hur man ska tolka. Vad är det för krav man ska leva upp till? Och tror vi att det skulle hjälpa liksom det, med tydligare föreskrifter. Och också då bättre möjligheter för diskrimineringsombudsmannen att följa upp det här arbetet på arbetsplatsnivå. Så om jag förstår det rätt som lekman här, att man behöver titta kanske lite på hur man gör med arbetsmiljölagstiftningen och liksom ta saker därifrån som man också då kan till exempel applicera inom diskrimineringslagstiftningen till exempel. Ja, exakt. Så skyddsombud, motsvarande då, skulle kunna finnas på arbetsplatsnivå vad gäller arbetet med aktiva åtgärder och lönekartläggning och så att man samverkar. För man ska ju samverka om det. Det liksom finns ju i lagen, men inte hur. Och då tror vi att skapa bättre strukturer, tydligare strukturer för det här underlättar för arbetsgivare att leva upp till kraven. Mm. Ja, Camilla, du... Vad är din syn på det här med den frågan? Ja, jag skulle bara vilja fylla på då utifrån ett arbetsgivarperspektiv att det finns ju en större vana vid att jobba med arbetsmiljöfrågor utifrån liksom föreskrifterna och möjligheten liksom till att få ytterligare förtydligande är till väldigt stor gang att man kan bryta ner det till verktyg och också då utifrån diskrimineringslagstiftningen och aktiva åtgärder. Det finns ju som ett antal lager man ska säga i liksom det som förväntas av oss som arbetsgivare. Vad behöver vi göra liksom på övergripande nivå av de här sakerna? Vad kan vi förvänta oss på förvaltningsnivå och på verksamhetsnivå? Och vad ska man göra på arbetsplatsen? Att liksom möjliggöra ett förtydligande där. Och det kommer vi också att försöka titta på hos oss nu. Hur kan vi liksom dela upp de här delarna så att det blir enklare för våra chefer tillsammans med medarbetarna. Tillsammans
med skyddsombuden att jobba med de här frågorna utifrån så som lagen är utformad idag. Men jag tror att det är jätteviktigt att bryta ner det till liksom, hur gör vi då hos oss och vad betyder de här sakerna? Så jag vill liksom understryka att behovet finns, men vi behöver ju också göra det redan idag. Matilda, har du något att tillägga till det här? Jag måste säga att som facklig förtroendevald så är inte diskrimineringslagen mitt starka kunskapsområde, så jag tror att det får passa. Är det någonting som ni såg i er studie, det här med arbetsmiljö versus diskriminering, om man nu kan tänka sig de två som olika fält, för att de såklart går in i varandra. Men var det någonting som ni såg i er studie när det gällde det ena eller det andra? Nej, tyvärr. Men det låter väldigt bra som ni gör på VGR, eftersom ni är så stora arbetsgivare, att liksom försöka ta ramlag och liksom göra ett översättningsarbete. Då, hur kan det funka? Det var kanske det som är tanken med det, antar jag, som lekman också. Att man måste göra det. Men om det är mindre arbetsplatser och väldigt hårt pressade arbetsplatser som i hemtjänsten, tänker jag på, då, så kanske det, man inte ens har resurserna att göra det där översättningsarbetet ner på arbetsplatsnivå. Ja, vi har en fråga från publiken. Jag vill komplettera med en uppgift kring det här ämnet som ni tog upp. Det finns alltså sedan 1,5 år finns en statlig utredning som föreslår precis det som Sara tagit upp. Nämligen att förtydliga diskrimineringslagen genom med stöd av myndighetsföreskrifter. Men den ligger hos kvalitet i regeringskansliet. Men det finns två andra viktiga aktörer som borde kunna kliva in, skulle kunna kliva in. Det är nämligen så att MBL och arbetsmiljölagen inom offentlig sektor i regel avtalas bort eller ersätts med samverkansavtal. Och det är parterna som kommer överens om centrala samverkansavtal. Men i de centrala samverkansavtalen för offentlig sektor, där osynliggörs diskrimineringslagstiftningen. De handlar bara om att samverka med MBL, finna former för det, och arbetsmiljö. Men samverkan kring diskrimineringsfrågor som sexuella trakasserier, det finns det inget ord om. Så därför glöms det ofta bort när man jobbar inom offentlig sektor, för det finns inte mer de centrala samverkansavtalen. Så här behöver arbetsmarknadens parter steppa upp också, inte bara lagstiftaren. Ja, Matilda, du vill kommentera. Ja, det kan säkert stämma att man skulle kunna förstärka det. Men samtidigt så finns det egentligen utrymme. Jag tänker att sexuella trakasserier också är en arbetsmiljöfråga om man tänker utifrån OSA-AFSAN. Och en hel del av det arbetet som åligger arbetsgivaren enligt diskrimineringslagen skulle ändå kunna falla inom informationsskyldigheten i MBL 19, som ju ändå är en del av samverkan. Men det kanske ändå skulle kunna förtydligas i de centrala avtalen och underlätta det lokala arbetet. Det kan man säkert ta med sig. Jag tänker, Sara, i er presentation så pratade ni också om det här med tredje part. Att det inte var lika lätt att komma åt trakasserier från tredje part. Kan du berätta lite hur ni tänkte där och vad man skulle kunna tänka sig göra åt det? Ja, men i det förslaget så lutar vi oss också mot tidigare utredningar, statliga utredningar. Nu har jag tappat namnet på den utredningen, Malin och Evelina. Ja, skrutsamma, men... och där i en av de utredningarna i alla fall som nyligen har gjort. Ebra, du kanske har koll på den utredningen. Ja, den handlar just om förbättrat tillsyn. Ja, den gör ju det. Och då bland annat pekar de på det här. Precis som du var inne på, så är ju det ingår det här med sexuella trakasserier och trakasserier från tredje part. Det ingår liksom i arbetsmiljöarbetet, men i arbetsmiljöarbetet så måste det ge, för att det liksom arbets,
arbetsgivaren och att man ska gå vidare med det, så måste det ge ohälsa. Liksom. Men i och diskrimineringslagen och arbetet med de aktiva åtgärderna, där ingår inte det som det är idag. Så att här är ju förslaget att man förstärker detta i båda lagarna egentligen. Både inom diskrimineringslagen och arbetsmiljölagen. Och det faktum att det här faktiskt är särskilt då inom välfärden, så är det ett större och mer utbrett problem. Gör ju att alltså, man behöver ta ansvar för det och hantera det. Även om det är jättesvåra frågor såklart. Mm. Du nickar. Ja, nej, men det vi ser ju också det i vår medarbetarundersökning, att de som man framförallt upplever sig utsatt av är ju patienter eller som motsvarande tredje part. Och vi har ju skapat särskilda rutiner för detta, för att liksom då trycka på att det här är också ett jätteviktigt liksom utifrån en arbetsmiljösynpunkt att inte bli utsatt. Och jag tror att där skulle vi nog kunna bli ännu duktigare på att liksom tänka liksom helhet. Och skulle det förtydligas också utifrån föreskrifterna, så skulle ju det också såklart underlätta. Men vi ser ju att det är liksom vårt största bekymmer utifrån utsatthet. Att man är utsatt av andra. Och det är också det här med, när vi pratar om begränsande normer och liksom vad är det för normer som råder på arbetsplatsen. Att det här är ingenting som man ska få tåla liksom. Att det är en del av liksom arbetet. För det blir också viktigt att markera att det är inte okej att bli utsatt alldeles oavsett. Och att skapa den där kulturen. Liksom, det här liksom, lite sådana här lärande liksom, kulturen. Att det är inte okej och det är liksom, det är det som är normen. Att det inte ska liksom, förekomma. Sen tror jag också, vi håller på att titta nu på vår rutin för kränkande särbehandling. Det är dags för den att revideras utifrån att vi skrev den nu i samband med att den föreskriften kom. Vi har en del erfarenheter med oss som vi ser att vi liksom behöver göra förbättringar och förtydliganden. Och när jag läste rapporten så tänkte jag också på det här med att vara utsatt då utifrån att vara det underrepresenterande könet. Och att lyfta upp det som en del av det förebyggande arbetet, att uppmärksamma det. Så det är något som vi kommer ta med oss rent konkret in i vårt revideringsarbete som vi håller på med nu. Mm. Ja, vi har ju pratat ganska mycket om vad man kan göra på organisatorisk nivå som arbetsgivare, som arbetstagare, hur man kan jobba med arbetsmiljön. Men det är ju också, ni från JämO, ni var ju kloka nog att också prata, det här är ju ett strukturellt problem. Vi måste prata struktur och kanske till och med resurser och så. Så vad hoppas ni att politiker ska göra, både på statlig nivå men också på regional och kommunal nivå? Om jag börjar med JämO, jag förstår att ni inte är som politiska aktörer överhuvudtaget, men vad skulle du ändå hoppas med tanke på de här rapporterna som ni släpper, att politikerna tar med sig? Ja, men jag tror att om vi tar det kommunala exemplet då, kanske då hemtjänsten och det som Malin var inne på att berätta om. Man jämför liksom olika delar och olika förvaltningar inom sin kommun. Det är en jätteviktig del för att synliggöra skilda strukturer. Och då titta på hur ser sjuktal, antal medarbetare per chef. Och det här med finansieringsmodeller och organisationsmodeller, hur liksom arbetet är organiserat och finansierat, och jämföra det och titta på utfall i liksom sjuktal och så vidare. Deltid, heltid som norm är ju jättestora skillnader mellan tekniska förvaltningen på väldigt och hemtjänsten i väldigt många kommuner. Inte alla kommuner, men i en väldigt stor del av våra kommuner i Sverige. Så att politiker liksom uppmärksammar
det här och synliggör problemen. Så att det, för då kan ju de ta väldigt bra beslut, tänker jag, om olika delar. När man bestämmer hur man ska organisera sin skola eller sin hemtjänstverksamhet i kommunen. Också då prioritera resurser till de här verksamheterna. Mm. Så det var ju ett kommunalt exempel. Ni som jobbar inom regionen, om du fick önska något till dina, ja, de som ger er uppdraget till den politiska nivån. Vad krävs av politiken för att förbättra de problem som vi har pratat om idag? Nej, men jag tror att utifrån liksom en övergripande nivå av de förslagen kring liksom lagstiftning och förbättringar. De förslagen som finns i rapporterna, det skulle vara väldigt gynnsamt liksom att gå i den riktningen, så att säga, att beslut fattades om att göra de här förtydliganden som ni föreslår. Att ha den här frågan på agendan och liksom se vilka bekymmer och vilka möjligheter som kommer med liksom att det är könssegregerat eller på andra sätt utifrån liksom, ja, diskrimineringsgrunderna och förutsättningar för våra medarbetare. Vi har ju jobbat med normtal utifrån liksom att man i vår sektor inte ska ha lika stora grupper som man har haft liksom historiskt, utifrån att i mansdominerade yrken kanske inte ser ut riktigt på samma sätt. Att hålla i de här satsningarna som har gjorts och liksom ha det här för ögonen utifrån att vi... Det görs inte själv. Liksom. De här strukturella frågorna behöver vi liksom se hela tiden. Så att det är att se och att jobba med frågorna, tror jag, är viktigt. Lite löst svar kanske, men att jobba på och att jobba i den riktningen som ändå rapporten visar, tycker jag. Jag tänker, Matilda, du får representera arbetstagarna här då, men vad skulle du... från ditt perspektiv vill jag att politikerna gör? Ja, men jag tänker att man behöver titta på kostnader som helhet. För min upplevelse är att man ofta, det är lättare att räkna rena lönekostnader. Så här mycket kostar så här många medarbetare i deras normala heltidslöner. Men vi vet att under 2022 så jobbade sjuksköterskor och röntgensjuksköterskor i VG-regionen övertid motsvarande över 300 heltidstjänster. Och då har de ju kostat... Alltså man hade ju kunnat få ut bättre arbete om det fanns 300 fler personer. Och att man på något sätt behöver väga sådana kostnader mot varandra. Sen kommer vi kommer inte att hamna på noll övertid i vården. Det vore också naivt att tro. Ja, men ni pratar om en heltids- eller snarare en deltidsnorm för mer omsorgspersonal i kommuner. Men det finns en undersökning från förra året som visar att nästan hälften av alla barnmorskor jobbar deltid för att de inte orkar jobba heltid. Och då behöver man titta på vad kostar det att de inte orkar jobba heltid kontra vad det skulle kosta att sätta in arbetsmiljöinsatser så att man orkar vara på sin arbetsplats. Så det är väl, ja, det är klart att det kommer kosta pengar, men det kanske inte kommer kosta riktigt så mycket pengar som det ser ut att göra, eftersom vi har förluster i andra ändar som inte riktigt är räknade. Mm. Får jag göra en liten Ja, absolut. Där kan ju mentorprogram vara en liten del att avlasta från det liksom hårda fysiska patientarbetet, men som ändå bidrar till organisationen som gör att man orkar. Och när man tänker på mentorprogram vill jag bara skicka med då att, eller på rekrytering, jämställd rekrytering, att det pratas ju mycket nu om att utbilda fler. Men vi har ju så många utbildade. Så jag tänker på en bekant som jag har, som hans pappa var hantverkare och hans mamma var förskollärare. Och han ville egentligen hela sitt liv bli förskollärare. Men han har jobbat hela sitt liv som hantverkare. Och nu när han går i pension, då ska han bli klassfarfar, har han bestämt, och vara i skola. Så att
det är kanske också en hel pool och en hel resurs. Och vi säger den åldrande befolkningen, där har vi ju massor med arbetstagare som är utbildade. Och ja, de är dyra, men de kanske kan jobba bättre också, smartare och effektivare. Och kan jobba deltid då, så det passar scheman och sådär. Så glöm inte dem, tänker jag, som en resurs. Mm. Har vi något ytterligare digitalt? Är det någon i publiken som vill komma med inspel? Jag var ju lite och trevade efter det här med lönerna. För vi har ju också sett i JämI-statistik det här med löner i mansdominerade versus kvinnodominerade branscher. Vi har ju haft en lönerörelse nu. Vi pratar märket. Det finns ju de som hävdar, som jag har förstått i alla fall, att vår lönebildning i Sverige sätts av märket och den sätts av industrin som är mansdominerad. Och att det gör att man inte kan satsa på löner i kvinnodominerade yrken. Jag tänker, har du något att säga? Stämmer det, tycker du, från arbetstagarnas sida? Eller kan man utveckla det mera? Vad säger du, Matilda? Ja, nu har ju vårdförbundet som jag representerar har i många år haft avtal utan nivåer. Så märket har inte varit det som vi har pratat om allra mest. Men det är ju ändå så att oavsett hur avtalen ser ut så förhåller sig nästan alla arbetsgivare efter märket. Och har man fått mer så ska man liksom tycka att man har haft en fantastisk lönerevision oavsett vad den har fått för konsekvenser i övrigt. Om man påverkat lönespridningen eller hur man ligger i relation till yrken med jämförbara utbildningsnivåer i andra branscher och sådär. Och ja, så att märket blir svårt när man pratar om branscher som inte hör till industrin. Och när man tittar på de här kvinnodominerade yrkena som ofta ligger ganska lågt från början. Och som JämI också konstaterade i ganska hoptryckta lönestrukturer. Och där man ofta då sätter lön i krontal och inte i procent som ju också finns med i rapporten. Som håller strukturen fortsatt ganska hoptryckt. Det är någonting som vårdförbundet har jobbat mycket med de senaste åren i våra avtal. Att vi försöker att driva på en utveckling av lönespridning så att det ska gå att göra lönekarriär. Men när liksom ingångslönerna på goda grunder har höjts så, liksom, så trycker man ihop den igen nerifrån. Och där saknar vi väl då en tydlig tanke om hur man liksom, ja, våra nya kollegor, de driver ju på ingångslönerna för att de inte kan lita på en löneutveckling. Vet inte om jag riktigt har svar på din fråga. En utveckling, tack så mycket. Jag tänker att ni i er presentation från JämI så pratar ni lite om det där med att det är lägre lönespridning i kvinnodominerade branscher. Vill du utveckla det lite? Och tar en rapport också upp liksom, förslag på hur man kan arbeta med det? Nej, alltså det här med då den svenska modellen och industrin som ett normerande märke. Vi berör det lite kort i vår analys för den könssegregerade arbetsmarknaden och säger egentligen inte så mycket om hur man ska lösa det, men det är ett problem. Det är ju liksom, det finns ju stor kritik mot det här att de här procent, när man sätter då de här ökningarna i procent och där vi har en grupp av yrken som är betydligt lägre som ni såg. Det handlar ju inte om liksom någon tusenlapp hit eller dit, utan det handlar om ganska många tusen när vi tittar på medel- eller medianlönerna i kvinnodominerade och mansdominerade yrken med motsvarande kvalifikationskrav och så vidare. Och då innebär ju, även om de under vissa perioder har man ju gjort satsningar på lärarlöner till exempel, eller också hemtjänstpersonal och vårdpersonal, att de får en högre procentsats. Men det är fortfarande, de ligger så långt efter så att det förändrar inte förhållandet i kronor mellan olika yrken. Så vi har den här strukturen med vilka yrken som har de lägsta lönerna och vilka som har de högsta lönerna har ju varit tämligen konstant under en väldigt lång tid på svenska arbetsmarknaden. Mm. Rebecka,
Ja, det är tråkigt då att arbetsmiljön också är sämre i de lågbetalande. Då skulle man pressa dem som får så mycket betalt istället för att jobba hårdare och rationalisera mycket där. Men det är kanske taskigt. Ja, för ni pratar ju också om det här med utbildningen. Vi hade ett seminarium för ett år sedan när vi pratade om utbildningsval. Och vi märker ju den här könssegregerade arbetsmarknaden som vi befinner oss på. Den syns ju redan i utbildningen, det vet vi alla. Och då tänkte jag, eftersom jag och kanske också Rebecka får representera utbildningsväsendet här då. Vad tycker ni att utbildningsanordnarna behöver göra? Ni var inne lite på det, men jag tänker att man kanske kan utveckla det. Vi vet ju att utbildningar är könsmärkta. Är det någon som vill plocka upp den bollen? Den är svår, tänker jag. Och det handlar om det här med liksom att vi så inne i våra strukturer, så ibland är det svårt att se liksom vad det är som skulle kunna rucka på dem. Vi är ju delvis också utbildningsanordnare hos oss. Vi har folkhögskolor och naturbruksgymnasier hos oss. Och inom profilutbildningarna på folkhögskolorna så har man haft ett mångårig liksom satsning på, eller en medvetenhet kring att framförallt kopplat till kön. Där det är liksom traditionellt liksom manligt att liksom kodat att det ska bli 50-50 tjejer och killar som kommer in på utbildningen och så. Så att det finns liksom ett tänk hos oss, men det är ju en väldigt liten del av vår organisation. Men där har man faktiskt liksom ett aktivt arbete, medvetet arbete. Men annars så tänker jag att jag har svårt att. För då blir det då pekar man på en pusselbit liksom. Och ni pratar verkligen om det här att det är många olika delar som måste göra skillnad liksom, och kanske påverka varandra. Så, ja, jag har ingen superidé där faktiskt. Ja. Nej, men jag kan fylla på lite. Jag tänker, Malin pratade ju om det här med normer och könsmärkning och könskodning av yrken och även då undervärdering av kvalifikationer. Och jag blev liksom lite bekymrad faktiskt när jag lyssnade på dig och din presentation och hur man tänkte om hemtjänstpersonalen och att nej, men det mentorsprogram behövs inte där. Och då tänker jag att det är ju omvårdnad och omvårdnadskunskapen, det är ju ett helt forskningsfält. Alltså, och det krävs ju jättemycket kunskap på olika liksom, för att kunna utföra det på ett bra sätt. Och hela den undervärderingen av ett helt liksom, kunskapsområde som att det skulle vara medförda egenskaper. Och, liksom, det måste, tänker jag, det måste vi ju jobba med på olika sätt. Men här måste, tror jag framförallt, våra utbildningsinstitutioner faktiskt göra ett jobb, ett ordentligt jobb. Och en resa för att uppvärdera det. Arbetsgivare också behöver synliggöra kompetensen. Den här kompetensen som liksom kompetens och kunskap och att det värderas och synliggörs istället för som nu osynliggörs som det ju faktiskt gör. Mm. Har du någon kommentar på det, Rebecka? Har du något gott exempel på hur man från det du har sett kan jobba? Ja, men sjuksköterskeyrket kanske är ett gott exempel. Jag är själv egentligen sjuksköterska från början. Och liksom om man tittar på historien bakåt så var det liksom inget forskningsfält kopplat till det. Det var inte en profession. Det var också nästan lite ett kall och sådär. Florence Nightingale. Ja, precis. Du fick inte gifta dig för då du var kallad till att vara sjuksköterska. Och det var det du skulle ägna ditt liv åt. Men det har ju gjort det har tagit jättelång tid. Jag vet inte. Ja. 150-200 år liksom, men det kanske går att göra liknande med omsorgs. Ja, det är väl ofta, de som forskar om professioner säger ju att man måste koppla det till vetenskap då, men det blir ofta en distansering till klienterna tyvärr också, att man får jobba mer med administration och mer för att det ska vara liksom lite rent och fint på något sätt. Så, ja, men man kanske måste tänka att det är en kedja från omvårdnadsforskningen till utbildningen på högskolorna, till sjuksköterskor och undersköterskor och i viss mån då vårdbiträden och outbildade i vården. Men att man finns i en kedja och att det faktiskt kräver kunskap och kompetensen.
Det hade ju varit, det var en dröm för många att vi inte ska ha outbildade liksom i den typen av verksamhet. Men vi kommer att ha det under lång tid och då behöver det finnas strukturer som kan ta hand om det, tänker jag. Jag kan inte låta bli att bara citera en kollega, hon har gått i pension nu, men om man pratade om arbets- eller uppgiftsväxling och så på, det här, på Östra sjukhuset och att det där med liksom det patientnära, tvätta folk och så, det kan väl vem som helst göra. Hon blev nästan röd i ansiktet och sånt där. Det är faktiskt en konst att tvätta någon i underlivet. Mm. Och jag tror att de flesta här inne, om ni ska behöva bli tvättade i underlivet, så vill ni gärna att den som gör det vet hur man gör och varför och när och så. Amen. Jag har en sista fråga. Inför det här seminariet så hade vi fyra presentatörer. Alla var kvinnor. Panelen, alla kvinnor. Publiken, majoritet kvinnor. Och vi fick lite frågor på mejl. Jobbar inte ni med jämställdhet? Är det inte paradoxalt att ett seminarium som handlar om jämställdhet bara har kvinnliga talare och så? Och det håller vi med om. Men det är ju helt uppenbart så att de som, eller i alla fall kanske verkar det uppenbart att de som jobbar med de här frågorna, de som driver frågorna, de som är intresserade, verkar vara kvinnor. Varför tror ni att det är så? Har ni någon, eller vad bör göras kanske? Är det någon som vill ta den heta potatisen? Matilda? Oj, ja alltså... Att jag är kvinna, jag är ju sjuksköterska till professionen och verkar i ett fackförbund som organiserar kvinnodominerade yrken. Sen råkar vi ha oproportionerligt många män i vår avdelningsstyrelse, 3 av 11. Min ordförande är man, men jag är idag. Ja, alltså jag tycker nog i och för sig att män i vården ofta är ganska medvetna om vad de befinner sig i för verksamhet och vilka att de också är påverkade av strukturer. Men sen tycker jag nog i och för sig att mitt eget fackförbund också skulle kunna bli bättre på jämställdhetsfrågor. För att vi på något sätt bara så här verkar i vår så här oerhört kvinnodominerade krets. Och bara är så här, nej men vi är ju nästan bara kvinnor så vi har inga problem här. Så det skulle vi kunna bli bättre på. Mm. Ja, nej, jag förstår att det är en ganska svår fråga, men är det inte dags för männen att rycka upp sig? Mm. Vad säger du, Rebecka? Ja, nej, hur ska man ha ett svar på det? Men det är nedslående och jag tänker på, det finns väl ändå några maskulinitetsforskare och så, liksom, att man också lyfter fram nackdelarna med segregeringen även. För männen kanske, att det är inte bara en kvinnofråga utan det är en mänsklighetsfråga och en samhällsfråga på något sätt. Mm. Mm. Och ni på Jämställdhetsmyndigheten, jag förstår att det kan, att det kan vara svårt att svara på frågan, men har du något? Du kan få det sista ordet. Oj, vad svårt och jobbigt. Ja, nej, men den svåraste frågan av dem alla då, tänker jag. Det är ju så att utvecklingen av ett jämställt samhälle gynnar inte bara kvinnor utan det gynnar ju såklart också män på många olika sätt. Och när vi pratar då liksom kompetensförsörjning inom välfärden så är det ju otvetydigt att det är liksom ett lika stort problem för män som för kvinnor i slutändan. Sen då så är det ju så att vi har ju en högre utbildningsnivå i Sverige bland kvinnor än bland män. Och det är ju också viktigt att inte liksom i arbetet så är det ju viktigt att inte osynliggöra kvinnors kompetens och så vidare. Det är lite inne på i våran rapport att liksom när det kommer till rekrytering av män till välfärden så finns det ju också en liten problematik med glashissar för en viss grupp av män. Och det är vad det är, alla kanske inte vet. Nej, precis. Att den här synligheten då som det underrepresenterade könet, den är ofta mer visar forskningen mer negativ för kvinnor i mansdominerade branscher. Men när det kommer till
välfärden och kvinnodominerade yrken så blir män oftare chefer, till exempel. Trots att de är i klar minoritet så är proportionen och andelen chefer då betydligt högre. Så då pratar man att det är lättare då, liksom, deras synlighet får positiva effekter också. Dock bara är det för en viss grupp av män, inte alla män. För att tillhöra och få den här, kunna ta den här glashissen upp, då behöver man vara inrikesfödd. Ja, exakt. Det är många olika aspekter där. Så det är så. Men och det tänker jag, det är ett viktigt medskick och det är därför vi måste jobba så med det här förebyggande arbetet, om aktiva åtgärder och se alla delar i det här. Så att ja, vi vill ha in män och vi vill liksom synliggöra den här kompetensen och resursbasen. Men för det så ska inte det missgynna kvinnor, tänker jag är viktigt. Mm. Ja, tack så väldigt mycket för att ni har lyssnat, ni som var här, ni som var digitala. Vi som ordnar det här, det är ju Revest. Och vi går gärna in på våra hemsidor om ni vill ha nyhetsbrev och bli inbjudna till fler sådana här intressanta förhoppningsvis seminarier. Vi tackar också Västra Götalandsregionen naturligtvis och Jämställdhetsmyndigheten. Tack så jättemycket för att ni lyssnade.